Ni vet att det är ganska powerful och säga någonting i mörkret. Det blir som en podd. Det blir som en radiosändning. När jag var liten och Olof Palme var skjuten, då hörde jag om nyheten att han var död på radion. Det var en iskall februari morgon. Jag tror nästan att det var en lördag morgon jag vaknade upp med nyheten om att Olof Palme hade blivit skjuten. Jag kommer inte ihåg om det var en lördag, men det kan ha varit det. Och jag hörde nyheten från en svart radio i köket. I en liten plats som heter Vriksta med några tusen invånare. I och på det småländska höglandet i Sverige. Där stod jag. Klockan var kanske, jag vet inte, 9 på morgonen. God morgon Sverige, typ. Sveriges statsminister Olof Palme är mördad. Eller hur det nu är. Sveriges statsminister Olof Palme är skjuten. Där står jag. Livrädd. Inte vet jag varför. Jo, det var fruktansvärt. Man skjuter inte en statsminister på öppen gata en natt. Någonstans runt Sveavägen, Odenplan. Det är mitt minne, det var jag. Här är jag nu och bor på Irland. Jag gör det, så nästan ett år tillbaka. Var befinner du dig? Jag heter Sara Elisabeth Källström, detta är ingen podd. Det är klockan är typ 7 på morgonen. Det är helg. Vad ska du göra den här helgen? Är det någon som har råd att ha livvakt nu för tiden? Är det någon som har råd att ha någon som skyddar den? Ha en kul helg. Håll dig nykter. Och jag menar allvar. Jag skulle självklart aldrig göra några brott. Jag är helt nykter, jag tar inga droger, ingen alkohol. Jag är emot all form av incest, pedofili. Hela den här Thriver-kanalen handlar om att arbeta mot domestic violence. Mot sexuella övergrepp. Mot trafficking. Mot koppleriverksamhet. Har ni tappat bort svenskan? Har ni svårt att förstå vem jag är? Med där i hälsning, Sara Elisabeth Källström som har bott i Huddinge, Stockholm, Örebro, Vriksta, Oskarshamn, Linköping, Skedudde. Håll käft, hej!